Glöm inte att tumma upp videon, hashtagga Team Tiger. Så kör vi. Jävlar, han sa det där på en sekund. Men nu tycker jag att vi kollar in videon. Dåligt är att röka, vad som kan hända, varför man börjar röka, hur man kan sluta röka. De videorna är sjukt bra, men det här är fan inte okej. Ian Piss röker. Och att han nekar till alla anklagelser utan att ha bevis är inte direkt det bästa man kan göra. Jag kommer berätta för er vad som har hänt, allt jag vet om det och vad jag tycker om det. Så jag vill redan hänga mig själv. De här grejerna med ganska bra argument, om jag ska vara helt ärlig, de är rätt bra. Och ja, jag är en dålig version av Jockiboi och bara härmar honom. Jag vet, jag har förstått det. Men den här youtubern som tydligen härmar mig går vid namn Ian Piss och hans video heter Bästa pranket på Youtube-videon. Vad fan är det här? Videon har just nu över 11 500 visningar och där har vi kollat klart på videon. Okej, jag är en Jockiboi-klon, men det här är ju helt sjukt. We'll be right back.